Hej och välkommen till Dual DM Extra med mig, Figgen, och Assassin's Creed Rogue. Vi är på väg in i fiendevatten här. Och jag tror det finns någon typ av hamn. Träffar jag den där? Jag är jätteskadad, tydligen. Boom! Speed up! Nu ska vi ta det där skeppet. Jag sitter nu och brinner, hela stackare. Oj! Så, de dog alldeles tydligen. Vad är det där för ikoner då? Det är en stor... Take wheel. Jaha. Där gick du ner i vattnet helt enkelt. Ja, vi åker in här. Europe. Vi ska se, det är ju en tomte där borta. Jävlar, vad hälsar du hade då? Jag behöver ta ett av de där skeppen för att laga om jag ska överleva det här. Sänka den där också. Ja, det var ju dumt. Där var loot som spassar lite. Wow, vad kanonkulor det där var. Kan man inte hoppa på dem där och... Oj, oj, oj. Kan jag släppa hjulet? Nej, kan jag inte. Jag vill liksom typ stå stilla. Jag har ingen hälsa kvar. Aj, aj, det är synchronized. Det där var ju dåligt gjort kanske. Jag skulle behövt laga ena skeppet innan. Eller så åker vi inte dit helt enkelt. Försöka ta mission istället. Nu hade vi lite loot. Lite sten, okej. Okay. No. He tasked me to task you. You need to find what was stolen from my. Tror vi har vinden i ryggen nu, så nu borde vi kunna åka ganska snabbt. This is your mission. And what's yours? What's yours? To watch your arse. What's your arse? Achilles doesn't really trust me, does he? Give it time, Shay. Oj, där var det fåglar. For us. Vad innebär det då? Do much more than earn his trust. Liam. Ingenting, okej. Okay. Gud vad de laggar fram frågan, fåglarna. He keeps records and accounts. Studies what little is known about the pieces of Eden. And of course he corresponds with assassins on other continents. Kommer den där attackera mig i frågan? Vi ska försöka runda hela det här. För det är typ, oj vad dimmigt det blev. I cannot help if Achilles wants me to be familiar with our counterparts in Europe and elsewhere. Europe. Said like his favorite son. Connor's his favorite. And ja, vi ska försöka navigera mellan det här utan att dö nu. Connor may inherit the house, but you'll be mentor. We'll see. Whatever you say, Prince Regent of the Assassins. Nu helt plötsligt blev det vinter. You call me that again, I'll throw you in the ocean. Sakta in. Så, tack. Kunde ha skett en olycka där. Här är något, jag vet inte riktigt vad det är, men vi åker in här. Dock! Okej, okay. Vi kunde tydligen docka här. Då gör vi det. Hopp! Jag glider lite här. Men det var väl här jag började ungefär. Det ser ut som det. Take wheel. Captain's trick! Close down! Catch some wind! Catch some wind. Ja, vi får åka igenom det här röda området och se om vi kan överleva där. Det är typ pirater där. Kan jag släppa hjulet så här? Där står det ett par nissar. Undrar om man kan skjuta dem härifrån. Bara testa. Ja, skeppet står inte stilla direkt. Stå stilla skepp. Nej, det var ju synd. Okej, okay. Kan man göra mer saker på skeppet där, tror du? Enter. Ha, vad gör man här då? Okej.
Aha, där har vi vapen och grejer. Interact. Det är väl bara att... Okej, okay, det är bara att välja sina vapen och sådär. Finns något annat då? Där har vi någon skeppgrej. Skeppgrej, skeppgrej. Upgrade ship. Kan vi göra det? Morgan upgrades. Kost 500, jag 300. Okej, okay, jag behöver monies. I need monies. Let's go pirating. Dörr. Exit. Det där lär ju vara svinkallt. Tyst på er. Jag kommer tillbaka. Oj, oj, nu börjar det bli kallt. Oj, oj, vad kallt. Det börjar frysa. Så, jag hoppas ni väntar på mig där. Jag tänkte försöka styra lite pengar här. Vad var det för... Aha! Bäver! Hej, bävern. Kom då. Reagerade ni på det där? Okej. Okay. Ja, jag tar lite bäver där då. Vad vill ni? Jag har inte gjort något. Jaha! Otur för dig det. Kom då. Yeah, baby. Jag vill lota det här. Så är det svärdet också. Pick up weapon. Friend ladder. Okej. Okay. Jag leder tydligen. Det är en liten jolle. Return to ship. Okej, okay, men vad trevligt. Ja, men det är bra. Nu jädrar. Det här var okej. Okay. Det var inte riktigt så jag skulle göra. Jag är inte helt kompis med kontrollerna. Aj, och det där var ju dumt att ta han i trappan när han är över mig. Men han var snäll och bara väntar. Nu väntar han inte mer. Loot. Loot, så. Jaha, så är det timer på det. Nu får vi lite grejer. Loot. Lite pengar, inte mycket men... Haha, ägda. Allihopa ägda. Så kan det gå. Mig bråkar man inte med. Då kommer vi på stryk. Det är någon typ av kista också som vi ska loota. Inte pick up buddy, jag vill loota. Okej, den kanske jag lootar då. Loot. Yeah. Det finns alltså mer kistor där. Vad är det där för symbol då? Get ammunition. Då tar vi lite ammo då. Thank you. Tre kulor. Har vi laddat om den där? Okej. Okay. Jädra gamar. Oj vad jag missade det där skottet. Och de blir inte rädda. Vilka tomtar. Nej men vad fan. På riktigt. Jag vill... Varför gjorde han så? Jag vet inte. Mer pengar i alla fall. Och sen har jag någonting här tydligen. Där. Vad är detta då? Interact. Vad hittar jag nu? Ett litet brev. Tack så mycket. Jag vet inte vad jag ska med det till, men vi kör. Och så har vi lite sånt här. Men jag orkar inte hämta allt liksom. Här var en gammal kanon. Och så har vi en sån här... Måste jag gå runt hela faderullan här. Kan jag inte få klättra här. Tack. En sån där synkplats. Men den verkar ju tagit. Undrar om... Ah, fuck it. Vi springer här då. Det var en kista också. Jag har gravar och grejer. Öppna. Kan vi uppgradera skeppet med det här kanske? Hur mycket pengar har vi? Vart ser jag där?
Pearl earnings. Vad den behöver. Där har vi behöver. Mr. Beaver. Mr. Beaver. Stackars bävern. Nu är bävern död. Får ju lite bäverskinne. Tackar. Ett ben fick vi och bäver. Bäver hud. Päls. Return to ship. Vi åker vidare. Oj, fel knapp. Gud vad lootan spassar. Lite tobak. 1600 meter kvar. Det är en massa små båtar där. Är det en till hamn här kanske? Vi åker dit. Aj, aj, nu exploderar det. Dog den där båten precis. Yes. De dör för snabbt liksom. Kom igen. And don't you come back. Där är någon typ av hus. Ska vi kolla där först kanske? Ja, du kaxar dig. Varför flydde du? Boom. On your mark, captain. Ja, ni får drunkna. I don't give a f. Fire! Oj, fel knapp. Let's get moving. Kan vi lägga till här, tror jag. Se vi kan hitta här då. You're headed straight for land, sir. Ja, men. Ah, tills på er. Ja, ah, jo, det gör jag. Jag behöver kyla ner mig lite. Kom igen, innan jag tar skada. Brrr. Port Böske. Hej, hej. Det finns lite fiender där till. Åh, oh, jävlar, det här var en val. Hejsan. Just, jag ska uppgradera skeppet också. Hallå. Men, alltså jag och kontrollerna i det här spelet inte vänner någonstans. Men hoppar jag upp här, då kan jag väl... Vad gör du? Du är ju uppe. Och så bara, nej, nu är jag inte uppe. Det var ett rådjur. Ska vi se, det ska finnas en kista. Undrar om den är typ där. Vi ska ta oss in i det här fortet. Titta, vart har ni ingången? Varför? Nej, vad håller han på med? Snälla. Sluta med det där. Här har vi ingång. Ursäkta, är du som står där? Du är fiende, ja. Vi börjar nog med dig. Ja, men alltså du har en liten grej du borde kunna ta tag i där. Men det gör du inte, okej. Okay. Får vi hoppa upp här då. Kom igen, in i drunknar, snälla, tack. Vad är den där klockan? Nej, men varför klättrar den neråt? Men, sluta med det. Och hopp! Och hopp. Vart är ni? Vart är ni? Där är ni. Fransmän. Två fransmän mindre. Sabotage. Så. Det kanske var ett larm eller något. Men vet. Okej, okay, det är en kille som kollar på mig och är på väg mot här. Hopp, hopp, hopp. Attends-toi,
été tiré près d'ici. Vem grinar? Jaha, det är en civil. Smaka det där du. Okej, det är klockor där borta också. Nej, sluta med det där. Kom igen era gamla fransmän. Smaka baguette. Kom igen då! Ägg mother trucker. Sabotera den här också. Tjoff! Ingen mer tingeling för er. Där hade vi någon liten kartdel. Ja, jag skruvar ihop den där nu. Kom igen, okej. Fortune's favor. Fortune's favor. River Valley. Finns det någon typ av skatt, tydligen? Hej. Boom, chakalack. Och sen, undrar vad de här diamantgrejerna är då? Hopp. Hopp. Och hopp. Ah, hej. Bubble, bubble, bubble. Och hej! Där ramlade du och dog. Och sen hade vi någonting här. Yeah. Du ligger där tydligen. Jag vet inte ens vad det där är. Det är ju de här breven. Jag ska bli brevbärare när jag blir stor. Där är ni två, ja. Jag tror jag gör så här. Och hopp. Kom igen där. Så. Gick det bra eller? Nej. Tydligen inte. Alltså vad gör den där här nere? Dog han nu eller? Ja. Döda de här också. Så sitter. Jaha, du lever också. Eller, ja, inte så länge till. Alltså, hur mår den där nissen som är i vattnet, undrar jag? Kick it. Jaha, ska... Så, nu kan jag simma lite. Vart tog den där nissen vägen? Det ska alltså finnas en nisse här som är helt borta. Ah, ja. Sånt som händer. Kan vi hoppa upp här eller? Innan jag förfryser, tack. Ah, här, det får jag inte göra. Här då. Tack. Tar vi den där nissen så ska vi fylla på ammunition. Ni får jättegärna lämna en kommentar. Om ni vill se det här. Jag är inte så duktig på det. För att, ja. Jag är inte så duktig med handkontroll helt enkelt. I'm a PC gamer, you know. Upp och upp. Har vi någon ammo nu? Just har vi. Skulle man ju kunna göra något sånt här, va? Och sen något sånt här. Okej, okay. Vi skiter ut. Vi går tillbaka till båten. Du är civil och då får inte jag döda dig. Hepp. Sånt är jättestörigt tycker jag. Jag tycker jag ska få döda civil om jag vill. Jag får tacka så mycket för att ni har tittat. Tryck gärna tummen upp på klippet om ni gillar det. Lämna som sagt en kommentar. Är det någonting jag ska fortsätta med? Prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Och då ska vi försöka uppgradera den här gamla båten. Om jag hittar tillbaka dit så kan jag få hoppa upp här. Alltså ibland de här kontrollerna. Jump har jag nu. Jump. Ja, det är bara för det är lite spetsigt, eller? Kan jag få hoppa här då? Hoppa då.
Hoppa då. Yeah. Nej, jag stuckar foten. Ja. Hej.